Daniel Limatainen och Johan Andersson. Redan här är det jättemycket lucka. Limmet kör en lång entry med en liten takt i gräset. Bra ställe på banan, mycket rönt. Ja, Johan får jaga ikapp ordentligt nu om man ska hinna ifatt Limmet. Johan är duktig förare, kan man säga. Väldigt snyggt körda, både Limmet och Johan. Synd på lite sätt. Ska Johan få leda och Limmet få följa. Det är någon paus där. Daniel Limmet pratar med någon från ledningen. Jag hörde knastra på radion. Du ska köra om Limmets leading run. Det var misskommunikation med starten, så Johan hade inte en aning om att det var dags att starta. Han var helt enkelt jättefrånåkt av Limmet. Från start. Det är lite separation, men det ser ut som att Johan knappar in det duktigt. Jajamän. Det ryker alltså förra rundan. Det här är knappt. Limmet och Johan Andersson rutan. Johan Andersson leder, Limmet följer. Det är separation här också. Johan leder, kommer in väldigt fort i första kurvan. Håller det perfekt ut på linjen. Skitnära klippet på. Riktigt nära. Vi ska se på vad bilarna på banan. Där går Johan på gasen. Kommer i fall. Där går vi i mål. Oj, vad jämnt.